Jaha. Nu håller vi på och fixa det sista innan vi ska åka idag. Hallå! Välkomna till kanalen. Ska vi hälsa välkommen också? Det vet de att de är redan. Ja, det hoppas jag. I alla fall tittar ni inte. Det är ju så. Det här blir lite premiärturen. Vi körde ju ifrån när vi hämtade husbilen och så körde vi ner till Växjö. Ja. Och det såg ni i förra filmen. Ja. Men nu har vi ju jobbat med husbilen. Den är polerad. Vi har inrett garaget med alla våra grejer. Ja. Ja, du har grejat. Vad har du gjort inne? Ja, men städat av allting och kollat och försökt få, man har jättemycket saker vad man ska ha i köket och alltihopa och vilken hylla ska man ha var på. Vi får väl se. Det är inne det som jag vill ha med. Sen är frågan om det är rätt skåp. Ja, för det märks väl när man börjar använda det. Ja, eller framförallt det märks när vi börjar köra. Ja. Ja. För var det börjar rassla och skramla och såna här grejer. Det vet vi inte riktigt än. Och, ja. Så det blir lite turen och vi vill här tacka alla tipsen vi har fått. Ja. Vi slängde ut en fråga till alla er följare om vad vi skulle åka en liten premiärtur och det kommer vi att göra idag i denna filmen. Kommer vi åka en premiärtur till... nu börjar det blåsa bara för det. Över 20 grader varmt. En premiärtur till... Var ska vi åka? Jag kommer inte på vad det hette för vi har ändrat oss ju. Ja. Korrö. Där har jag bara kört förbi. Jag tror aldrig jag har varit där. Nej. Det kan vara så. Ja. Nej, vi ska åka till Korrö som ligger norr om Ronneby ska vi göra. Så det blir max en timmes bilkörning. Men det är perfekt lagom distans för att känna efter om allting är som det ska och allting funkar och såna här grejer. Men du, innan vi kör så har jag lite grann jag ska fixa med. Jag har en sån här. Vad är det där för något? Det tänker jag berätta om en liten stund. Jaha, ja, okej. Blir det en annan film eller? Nej, det kan bli samma film. Men jag tänker berätta vad den här lilla apparaten, den här lilla plastbiten är för någonting. Den ser ut som en fladdermus typ. Ja, du får säga vad du tycker att det ser ut. Men det här är en väldigt bra grej. Okej. Billig men jävligt bra grej är det. Ja. Så vi ska montera denna på husbilen och sen så ska vi få färdigt allting i garaget. Och sen åker vi, så sitt kvar! Vad ska jag göra Peter? Ja, men det här är en sån här kondens... avledare. Den syns inte för du har en svart... Jag gör så syns den. Ja. Ja. En liten plastbit. Ja. Där stängdes garakedörren. Vad bra. Det blåser lite grann gör det. Ja. Och alltså tittar man här nere så är det ju så att här kommer ju avgasröret, kallar det för det, från alderpannan. Ja. Och sen när man har pannan igång då, framförallt när man kör på gasol, så kommer det kondens här vid. Och då rinner det ner här. Och det har en tendens att rinna ner här och så får man en sån här ful svart fläck här eller rand här. Och det vill du inte ha nu? Nej, jag tror det är många som känner igen sig. Många bilar har detta, men det som jag är förvånad över är att det inte här monteras från fabrik. Att det är ett sånt skydd? Eller så, ja, en sån här liten flap. För att när man sätter dit den, då får man en distans till husbilsväggen. Ja. Hoppsan. Ni ska få se här hur det här blir. Den här sitter ju bara med 2 skruvar, ganska enkelt så här ju. Inga konstigheter alls. Och vad la jag den nu då? Där lämnade den. Då ska den alltså sitta där och den här lilla fläpen ska ju vara under så och så. Jag tror man till och med kan göra så här att man sätter den här på skruvarna, ja. Så att den inte så fel. Och så där och så. Och så där. Lite mickelimäckigt är det. Ja, inte helt. Nej, och den där fläpen är viktigt att den hamnar liksom i de hålen. Ja, så ska den sitta så ja. Och sen ska den här fläpen sitta så att under där. Okej. Så det är ju det som är viktigaste och det gör den där. Perfekt första försöket. Ja, säg ingenting för den sitter fast. Nej, det är ju det. Så där.
Alltså det här är ju ett par minuters bara montering. Ja. Och jag tror jag köpte den på Amazon, så jag tror jag gav en 100 spänn eller någonting för den. Sådär. Ja. Och den här sitter ju verkligen, men nu droppar det här vid. Ja. Så nu kommer kondensvattnet ut här. Ja. Och sen droppar det hit och sen kommer det dit. Och om man tittar då på modellen där över från väggen. Då innebär det att då hamnar det utanför. Ja. Så då droppar det här och så hamnar det här och inte på det här. Nej, så då får du en fin bil. Ja, det blir annars en sån här, det har en tendens att bli en sån här svart rand här i. Och det vill jag inte ha. Så att, som ser här har det blivit smutsigt redan. Så. Den kommer bli smutsig idag. Ja, det ångrar jag bara att vi ska ut och åka, det är väl enda. Att det blir smutsigt. Ja. Så, och sen har vi grejat lite i garaget ju. Ja. Så häng med så ska vi ta och titta på det. Jo, vi har ju grejat i garaget också. Ja. Men det har fått så smäll den där skruvmejseln. Och satt lite skruvmejslar för alltid bra att ha med lite olika modeller på. Och den här bilen alltså har ju lite andra förvaringsutrymmen än vad vi var vana vid i Knausen. Ja. Det kan man säga va? Ja, de är ju, alltså det är hyllor här och det hade vi inte för det var ju hel vägg här på Knausen. Så här har vi nu lite hinkar, alltid bra att ha med sig hinkar. Man vet aldrig om man ska ta och bära vatten eller vad det nu kan tänkas vara. Hälla ut något eller någonting flytande eller bära andra prylar i också. Man kan ha stoppa ner vatten och lite gott i glaset burkar där i. Så blir de kalla. Så kan man göra. Ja. Det finns många användningsområden. Sen har vi våra kablar. Våra kabelvindar har vi här inne. Och det här är det Fiats reservdäck. Oj, det hoppas man att man aldrig behöver använda. Nej, men det är en kompressor med någon däcklaglingshistoria. Jag har bara läst om det. Ja. Sen är det så att här har vi lite spel och grejer. Men om du tittar in i ett av de facken där borta som är likadana, så ser du att de är ganska djupa. Ja, de är jättedjupa ju. Så att man får ju in ganska mycket. Och det här mittfacket, det här är ännu djupare. Det här bordet är nästan 2 meter långt. Så det här går ju hela vägen lika långt som sängarna och lite till under bilen i dubbelgolvet. Så här har vi kunnat placera till exempel en sån här liten ett skaft, bordet, nivåklossar, lite bord. Dynorna till stolarna, de är alltså inte vikta utan de ligger hela som de är hela vägen in. Och det här är ju betydligt bättre. Sen kan man undra vad det här är. Ja, det vet jag. Ja, vad är det då? Det är om man, vi har ju långbäddar. Om man vill bygga ihop det så att det blir en stor så lägger man den. Ja, men varför ligger den här? För ska inte den vara inne i husbilen i så fall och inte i garaget? Nej, men där finns det inte plats till den. Nej. Eller det finns plats, men då ligger den i... Men här vid. Så, här finns en lucka här vid om du tittar. Ja. Jo. Och den luckan här. Den luckan där. Ja. Då kommer man ju faktiskt in i husbilen. Ja, men den satt rätt hårt där. Ja, det gjorde den. Ja. Men istället då för att ha den inne och det här är en yta som vi inte riktigt visste vad vi skulle ha till. Och vi kommer åt den inifrån. Ja, vi kommer åt den. Om vi öppnar den trappsteget så kan vi komma åt inifrån. Ja, men vi fortsätter på din sida. Vad har du där? En stege tydligen. Ja. Och varför har du en stege där för? Ska du upp på taket eller? Vad har du den stegen till? Jag vet inte vad du har den till. Nej, nu är du bara dum ju. Det är ju stegen om man använder just den här lilla dynan. Ja just det, det var det. Den var så här. Ja. Och det är för att man ska kunna komma upp till sängen. Ja. För då har man den stegen. Så den har vi hängt på väggen där. Vi hoppas att den inte skramlar nu när den hänger där. Ja, men det återstår att se. Jag tror inte vi hör det in i alla fall. Nej. Det är motorljudet. Nej. Och sen har Jura-mobilen har ju standard 2 stycken lådor som hänger på väggen. Där har vi lite blandad kompott. Ja. Det är lite... Ja, lite... Ja, autoglym. Det kan ju vara så att man vill putsa bilen. Ja. Och sen är det lite andra grejer, boxerlinor och startkablar och lite annat så. Som man behöver ha med sig. Ja. Så om jag backar ut här lite grann, Lena. Ja. Om du vill så kan du följa med in på din sida. Nej, då får du gå in denna sidan.
På mitten då så blev det en död yta. Där satte vi stolarna och sen satte vi lite lastöglor. Så att vi kan spänna fast stolarna ordentligt så att de inte rör på sig. Och den lilla mattan till när vi har ute markisen. Och sen ingår det som standard verkar det som på Juramobil såna här klossar. Så att stoppklossar som sitter där vid. Och sen har vi vår cool med oss. Vad är det för någonting? De som inte vet vad en cool är. Man har speciella frysklumpar som man köper till den. Och sen får de ligga i frysen i typ 2 dygn innan man ska vara. Sen när man ska använda den så lägger man sin mat och varvar de här frysklumparna i. De är inte här i, va? Nej, jag tror inte det. Nej, för de ligger i frysen hos oss alltid. Och då håller den. Det beror på givetvis hur mycket man har den öppen. Men annars så kan den ju hålla 3 dygn lätt. Ja, 7 dygn tror jag till och med vi har testat den upp i. Men då har vi bara snabbt gått och inte tagit upp det liksom så. Sen beror det, för man kan ha liksom bara för att det ska vara som sval. Man köper vissa, det är olika färger på de här frysklamparna. Om det bara ska vara som sval eller om det ska vara som kyl eller om det ska vara som fruset. Ja. Så det kan ju vara bra ibland utifrån vad man är och vad man kan ha för, hur mycket mat man vill ha med sig och grejer. Så håller det väldigt bra. Vad brukar du ha i den i vanliga fall när kylskåpet är fullt? Nej, men egentligen är det någonting som är fruset så kan det ju ligga där och tinas ju. Det beror på vad och hur ofta man har det. Men i kylskåpet, jag brukar, ibland har jag inte haft de frysta eller bara en klump då liksom och kanske ha sallad och så. Lite beror på vad vi ska ha och hur länge vi är ute. Dryck har vi haft i den bland annat. Ja, dryck har vi haft. Så här, om man tycker att det är alldeles för mycket öl i kylskåpet så kan det ligga här. Kan aldrig bli för mycket öl i kylskåpet. Eller det vita vinet. Ja, eller bubblet eller vad. Det kan man lägga där i. Så den är alltid med. Ja, och lite skruvmejslar har jag fått upp där som sagt var. Nej, men jag tycker att jag är nöjd med detta. Och veven till markisen sitter där uppe. Ordning och reda. Och en liten krok också till lite sladdar. Ja. Vad är det vi måste göra nu när vi åker? Fylla på vatten. Ja visst fan, det var det med. Ja, och sen så ska vi kanske ta strömmen. Ja just det. Ja. Den står på ström när den är hemma. Ja. Men vi fyller på vatten och tar bort strömmen och sen åker vi. Ja. Så där, då har vi kört en sväng. Ja, det är bara att dra den utåt. Så ja. Vi har kört i knappt timme. Ja. På stora vägar. Ja, det vet vi fan om jag vill påstå att det var. Du tänkte inte det? Vi valde ju att köra lite mera udda vägar hit ju. Ja. Men vi är vid Korrö i alla fall. Ja. Och hittade bara en plätt här nu och ställa oss på. Det ska vara bokat här nämligen 2 husbilsplatser. Ja, och vi har ju bara en husbil. Vilken är den andra husbilen? Ja, kan det vara någon som vi brukar är lite kombination med drycker. Kan det vara så? Det här står ju P också, så frågan är om det är där. Ja, det vet vi inte. Vi kollar. Jag vet att Dan Magnus har fixat och vi väntar på Dan Magnus och Tina från Brygghus 19. Ja. Gör vi. Men vädret är ju, alltså det är ju underbart ju. Fantastiskt väder. Ja. Och här har jag aldrig varit. Korrö heter detta. Ja. Ligger norr om Ronneby. 2 mil ifrån Hovmantorp och 2 mil från Emmaboda. Ja. Ja, jättefint. Verkligen. Ja. Det är lite, vad ska man säga? Nästan så här Lönneberga-feeling här. Ja, med de här, eller så Katthult, så liksom utifrån de röda stugorna och så. Ja, visst är det. Ja. Verkligen. Här har jag bara kört förbi några gånger. När man har kört typ från Växjö och tar lite annorlunda håll så har jag bara kört förbi här. Okay. Men en sak är säker, vädret kan vi inte klaga på. Absolut inte.
Där har en husbil ställt sig. Det är kanske en där. Concorde står där borta. Ja, så frågan är om det är där. Den var där borta med, ja. Men där står övernattning i husbil förbjuden, står det. Ja, utan förvaltarens tillstånd, och det är ju det. Och vi har ju fått tillstånd utav men restaurangen. Vi måste veta var. För att vi ska ju käka här idag. Men är det där inne? Det vet jag inte. Logen? Ingen aning. Jag vet inte. Det här är ett tips som vi har fått ju. Detta är ju så... Alltså så sånt här snyggt. kan man faktiskt sitta och titta på hur länge som helst. Ja, visst. När vatten forsar ner. Undrar hur långt kan man få så att man ser om vi kör ner med husbilen där. Ja, vi fick ju liksom prata med de som äger det. Ja. Och då får vi stå där borta ju. Ja, men om vi får se vattnet, upp och hämta bilen. Hämta bilen säger du. Hämta bilen, ja. Innan det börjar komma folk här. Ja då. Kanonuthyrning. Det som om vi tittar här Lena. Ja. Han vi pratar med där längre bort där så håller de på att planera nu ställplatser. Ja, det var rätt många. Ja, det var väldigt många platser med servicehus och grejer, så det är på gång det här nu. Häftigt. Ja. Alltså så idylliskt det var här, och detta vädret och miljön. Ja. Mysigt där med kaffestuga där. Vad sa du, kaffestuga? Ja, det står kaffestugan. Trevligt. Ja. Och sen är receptionen där. Ja, vi får gå in och prata med dem i receptionen och säga att vi är här. Här? Ja, jag kommer. Jaha. Då är hon flyttad, för vi skulle flytta ner, sa de. Jag sa att nu har vi flyttat. Ja. Och jag får ta mig jackan, för det är alldeles för varmt på jackan på sig. Ja. Och där är ju restaurangen vi ska äta i sen. Där ja. Jag fick ett meddelande från Dan Magnus nu. Ja. De kör från Karlshamn, så de har väl en halvtimme upp hit ungefär. Okej. Ja, men det var ingen dålig resa det här. Vet du vad de har här i restaurangen? Ja. Berättar du vad de sa till dig? Åh gud vad det blåser. Ja. Flytta på lite. De hade komma fram öl. Bodde man över här på natten så fanns det en komma fram öl. På rummet? Som ett välkommen. Och vad var det för en komma fram öl från? Ja, Brygghus 19. För jag sa det är Brygghus 19. Ja. Så. Och sen fick jag berätta historien om hur den kom till. Ja, hur den kom till och hur du träffade Dag Magnus och hur ni började spåna och ha det. Ja. Den lever fortfarande. Ja. Och det är mer på gång när det gäller den lilla komma fram-ölen. Ja. Men det berättar vi inte nu. Nej. Det kommer ju sen. Ja. Hallå! Hej där hemma. Ringer inte nu eller? Nej. Skulle du satt mig på högtalaren? Skulle du satt hej till publiken? Ja, jag skulle gjort det. Nu ska vi in i restaurangen i alla fall. Korvschnitzel blir det då. Det blir det Ja, den är så jävla bra. Den berömda. Ja, fy fan. Har man inte ätit den så måste korvschnitzel vara på bucketlist. Den ska vi bocka av idag, tänker jag. Alla är jättehungriga och törstiga. Ja, det kan man också vara. Korvfestivalen. Ja, i juli. Ja. Nice. Men titta här, Lena. Vad står det här för något? Här står en komma framis. Vad har du beställt för någonting? Jag vet inte. Schnitzel. Schnitzel? Ja. Korvschnitzel. Oj. Ja. Inte dåligt. Och sen lite blekingemust i den. Ja. Absolut. Ja, lika bra att filma den så att det är ingen som kommer tro det, eller vadå? Ja, de skulle ju inte tro mig om jag satte en öl där. Nej, det hade de definitivt inte trott på. Kommer man fram med must? Ja, det var en komma fram must. Ja. Nu ska vi smaska just denna. Gud vad mätt och god man blev nu. Ja, du jävla. Snitslen var lika stor som tallriken. Ja,
Och den tallriken var extra stor. Ja, det var det. Så det var inte en assiett vi åt på. Precis, det var. Nej, det är svingott. Men nu har du checkat av den. Ja, nu har jag checkat av den på min bucketlist. Ja, exakt. Och idag är det helt sjukt. Det måste vara 20 grader fortfarande. Ja. Och nu 7:30. Ja. Ja, det är helt galet. Det är bättre än väder än vad det brukar vara på sommaren. Ja. Nu har vi kommit ut i skogen. Vad gör vi i Filmar du skogen? nu igen? Ja, vad gör vi i skogen? Nu blir det geocaching. Ja. Tina dansade. Ja, vi såg det nyss. Det kom lite raggers här borta. Man Ja. hörde en spelade som fan. och Tina What is the datum idag? 20:30. 30 det är valborg idag ju. Ja, det var Valborg. Ja, Glad valborg. ja. Och skriva i lilla boken. 30 genom 6. Så skriver man. Ja. Ja. Jajamän. Kan du alla de bokstäverna? Team Dan Magnus och Tina. Ja. Ja, gissar jag. Ja. Hade jag rätt? Ja, typ. DOT. Lite så här skatter som om man har barn med sig så är det ju lite roligt då, för då kan man ha skatter med sig så kan man byta och såna här grejer. Då. Ah, Så här små skojiga saker. ja, lite Och sen en liten loggbok där man skriver sitt namn. Ja. Och sen så matar man in i appen också att man har hittat den, va? Ja, det gjorde nog Tina nu. Ja. Precis. Så nu var detta en så kallad multicache. Du kan ju berätta vad vi gjorde för vi... Ja, vi gick och löste, tittade på massa hus för att lösa någon form av matematisk sifferkombination. Ja, väldigt komplicerat. det var inte jättematematiskt, men det var 5 luckor här och det var 8 ploppar där och sen skulle man vara lite plus och minus. Och då fick man koordinaterna. Så fick vi koordinaten hittills. Nu har Tekla trasslat in sig också. Jag står med Tekla i handen. Det är hundskötaren. Vi byter. Och stackars Tekla står i mitten och fattar ingenting. Varför kan jag inte gå någonstans? Ett frågetecken. Ja, det var väl bra. Ja, men det är ju inte första gången jag är med när vi var i Linköping, var det, va? Var det inte det vi var och letade efter en cache i kyrkan en liten bit ifrån? Eller vad var vi då? Hässleholm var vi. Var det Hässleholm vi var i då? Ja. Ja, det var det nog. Då när de inte hade någon pizza på pizzerian. Ja, det var det. Precis. Det var öppet men pizzan är slut. Typ. Eller idag serverar vi inte pizza på pizzerian. Nej, det var något sånt. Ja, det var lite. Men det är en annan film det. Ja, det är en annan film. Kan vi länka här nere. Och sen var vi i UFO-monumentet. Ja, Ängelholm. Ja, precis. Det är alltid kul. Pollenkungen. Just det. Som startade hockeylaget Rögle. Exakt. Hur går det för dem? De är i slutspel. Ja. Det står 2-1 just nu i matcher. Ja, men det måste väl vara... Nej, idag kanske det inte är match. De spelar idag, ja. Spelar de idag? Ja. Ja, då får vi kolla hur det inte går. Det får vi kolla. Det är spännande som fan. Det är det. Ja. Kolla vad vi hittade. Det är bara komma framis. Ja, en komma framis. Det är nästan namn på om man ska göra något alkoholfritt i baren. Komma framis. Ja. Festis komma framis. Sådär ja, då är det upphällt och klart. Ja, ska vi hälla upp en till? Det är lika bra. Jajamän. När man blev lite paltkomik blev man. Står det där? Sällskapet Malte står det. Ja, där var vi och också film på det när vi var och tittade på Hembryggarfestivalen Malte. Och smakade på. Ja, smakade också. I Limhamn, va? Limhamns Folkets hus. Ja. 10 oktober Precis. 2026. Ja. Och den här filmen kommer ju ut. Ja, den kommer ju 27 då, så vi får ta vilken datum det är 2028. Det är, Back to the Future historia på den precis. där tidskapseln. Om vi hoppas så åker vi till 2028. Nej, men filmen kommer väl ut om ett par veckor och nu har du blivit snabb på att editera. Du klipper ju nu så är här. jag snabb så där. Precis. Du är lite förvånad. Ja, jag är väldigt förvånad. Men nu kommer ju sommarfasten snart så att då måste du börja repa, eller hur? Ja, det är det. Så då slutar du klippa. Ja. Nej, men vi tar och smaskar i oss lite komma fram öl. Mm.
se om vi hittar någon kändis här borta. Är du Peter? Har du stort garage? Ja. Fan, det går inte att se dig. Det är för dåligt ljus. Ja, men nu är det stort garage. Ja. God morgon förresten. Ja. Ja. Vad är det för ställe vi är på? Vi är kvar på Korre. Vi har inte kommit längre än Korre. Nej. Helt fantastisk morgon. Ja. Ja, men jag är nöjd är jag faktiskt med garageuppsättningen faktiskt. Men du kan ju inte ha brandsläckaren här bak. Ja, men jag har även inne också. Ja, det är bra, tack. Så jag har 2 stycken. Ja, det är jättebra. Då är jag en nöjd. här ute och en inne i bilen. Ja, men underbart. Ja. Så att det är hängsle och livrem. Ja, nu får du komma ut. Ja, Ja, det var ju en helt jävla magisk dag här idag. ja, det var det. Alltså det var ju inte sämre väder idag än vad det var igår. Nej. Tvärtom. Så det är klockrent. 1, 2, 3 ska man trycka. Ja. Spelar jag in, då är det grönt Ja, eller är det rött? När det är grönt så är det rött. Nu är det rött så det är Ja, grönt. det är rött och blinkar där, då är det grönt. Då är det grönt, ja. Ja, du kommer att lära dig så småningom. Nej, jag kommer aldrig att lära mig. Ja. Aldrig. Ja, men ni skulle hemåt nu. Ja, nu är det, vi behöver åka hem för att vi ska låna ut vårt hus imorgon. Men Det är en annan film. Ja, nej, det blir ingen film alls. Men vi ska låna ut vårt hus för husvisning för spekulanter som är intresserade av att bygga ett likadant hus som vi har byggt. Så det är vi ska göra. Så att det blir en resa hemåt nu och göra det sista. Så att, det kommer att bli jättebra. Och sen blir det lite jobb på söndag. Då kommer alla skådespelarna hem och då ska vi läsa nya manus efter sommarfarsen. Det blir en annan film. Det kanske det blir. Inte läsa manus, men lite push för sommarfarsen. Absolut, det blir det. Ja, Absolut. den får man inte missa. Vad kommer den vara? Är det in på Grevagården i år eller? Vi får se lite grann. Det är inte riktigt klart. Vi får göra klart alla pusselbitarna som kommer nu. Men i Karlskrona blir det i alla fall. Ja, det måste I det sommar. bli. Ja. Helt nyskrivet manus med sväng i dörrarna och ingenting som är under bältet utan allting över bältet. Och förvirrat. Och väldigt förvirrat. Och missuppfattningar. Och den ena lögnen efter den andra avlöser som den det tredje. ska vara. Som det ska vara, ja. Det är underbart. Rörigt, snabbt och sväng i dörrarna. Ja. Så men det kommer bli jättekul. Ja, det blir underbart. Ska jag Så. Lämna över kameran till dig nu? Ja, eller ska vi stänga den här filmen för idag? Ja, det kan vi göra. Ska vi hoppa och sånt? Eller Nej, det är inget hoppande idag. Är det inte. Vi hoppar det. Nej, men det blir jättebra. Ja. Då vänder jag kameran så kör vi lite sånt. Eller du vill säga din fras först? Ja, det spelar ingen roll. Ja, men kör du. Kör du din fras? Ja, men vi stänger den här filmen och helt enkelt säger som så här att ta hand om varandra ute. Kör försiktigt så ses vi i nästa film. Yes. Ska vi se om jag kan vända på den så. Här ser vi lite kändisar där och här var Tekla.